Hej på er och hjärtligt välkomna till Spoon Content Talks. Vad är då content marketing? Vad tycker vi att det är? Att leta efter det nyttiga. Man är ganska mätt på något sätt. Och återigen börjar man söka mycket mer efter det genomarbetade, välkurerade, högkvalitativa innehållet. Ska man lyckas på YouTube så finns det liksom en mängd. Alltså det finns så många olika tips. Göra bra innehåll. Det är det som är det viktigaste. Jag förstår ju ändå fundamentalt styrkan i att kommunicera genom content eller innehåll. Och att kommunicera om sånt som är relevant för den målgruppen du vill nå ut till. Och det är därför jag är här idag. Jag är skolad i en yrkesliv där man liksom, antingen har man pratat reklam eller också har man pratat PR. Alltså mycket kanal, inte så mycket innehåll. Så det är häftigt. Och vad vi tycker om, som direktörer om våra varumärken, det är helt ointressant. För det är vad alla ni och alla de här ute på Avenyn och alla andra tycker och tänker som är det väsentliga. Och det är verkligen så. Reklamen är död, lev innehållet.